Eller jag menar, oj, Alia. Sushi. Ja, tycker du, Shama? Jinanzi. Ah, hen hao. Alle. Tingling sipilu. Due. Tack, tack. Hur säger man tack? Shishi. Hen hao. Ja, vi är på Jinganzi nu. Vi ska in till ett tempel och se en massa buddhas, eller vad det är? Buddhas. Du, Alle, berätta nu vad vi har käkat. Du som är så lycklig med det. Kött. Alla dess former, alla djur. Alla djuren? Ja, på ett vad? Alla djuren? Alla djuren? Vi har ätit alla djuren. Brazil Steakhouse. Steakhouse. No, it's some pomfret. It's some pomfret. Ja. Ja. What up? Jinganzi. Det är skämt. Pinsam. Då. Nu ska vi gå och betala. Okej. Ska jag sätta filma? Jag har aldrig med på mina filmer, för det är alltid jag som filmar.